Välkommen. Ja, tack för det. Tack för det. Alltså jag var att tänka över just alltså det är ju mycket alltså gå alltså vilja. Ta man vill nog säga. Jo, det är inte läcka petti ut ja. Vi snackar över hur mussa Esmar så kostar det 5 kronor för en mus. 5 kronor för en mus. Vad säger du? Ska göra det, kan det? Han ska giftas. Esmar ska giftas. Han är bra kabra, han är ute i utanriksrån. Och nu färdar vi runt alla bojen. Det var visst vi färdan och nu ska han pröva det som han onkat och när det har prövat som onkel Karl alltså. Jag ser vi alltså Potter en tradition som är otroligt ytla alltså fundera och alltså nu gör det för antropologi. Det är ju hög om man ber det. Det är amerikanskt och det är en tradition som är alltså halt skarpan chappet där. Det var visst alltså Esmar han är minister i analys så. Ja, det är som han är. Han är akkurat varit ute utan utrikesråd och han är så hjärtans harmer om att utan utrikesråd ska spärra. Nu har det en gång råd till faglitteraturer ute. Där var jag uppställd på någon manche på ute och hemme. Alltså, jag tror jag tar omtalet med det. Alltså, jag tror att det firmor här nu. Det är omkan vin. Så jag tror tar omtalet av folkraven. Men alltså, så kommer ja, men det var då jag tåsade vi mamma Tojna och hon bor i Ansjömöt och Skarvanes i Stackalår. Och nu vet jag gott att det känner det inte så och så alla väl Esmar. Alltså det släcker det. Men I tänkte jag lugga väl att du känner mig över. Du kände mig för alltså så vi var ganska troja inte så ganska boja där. Nej. Du tänker hart vad du känner. Det är kul den här planeten. Du kommer till och du kan se allt. Jag vet nej men vad ska man bruka så till? Jag vet hur du är sista mån som är han tre äldsta systern chatte förra konen så pappan och pappan fick 15 barn vid henne och de tre äldsta av timorna alltså tre äldsta av de första konen så pappan och alltså nu har pappan säger du jag vill så här säger du jag vill skulle skolparty väl och här är på den dagen alltså inte lätt alltså skolparty alltså det här har vi att nå Esmar det här att nå visst man kan ju göra det är skolparty det är ju att det är ju att locka alltså jag vet bara att du så faktiskt på Andreas än vi alltså det är nämligen så att det är alltså jag vill säga att det är en firma vi har alltså gånger säger att man släpper lackar från alltså damerna och det är alltså så sist utkallt